Har ni köpt smällare? Har ni köpt fyrverkerier? Har ni varit ute och skjutit? Det har inte jag än, men snart ska vi det. Vi ska också gömma ägg för barnen så de kan leta efter godisägg. Det är deras intresse. Solen skiner. Bra väder. Börjar bli vår. Känns i hela kroppen att det är snart sommar. Kanske. Men det är påskafton. Det är godis, det är fyrverkerier. Så häng med. Okej, nu ska vi börja fylla äggen här. Och som ni ser så har vi inget behov av att köpa något godis på något sätt. Utan det är bara, vi fyller på här så ska vi gömma dem sen. Se om de kan hitta dem. Tror ni att de hittar dem? Klart de gör det. Problemet är nu att vi har våra tre ägg. Våra två jättestora och ett lite mindre. Och jag vet inte vad de andra är. Och det vet inte min fru heller. Så det får bli... Det får bli som det blir det här. Vi får gömma de tre äggen så får de minsta lite bara det är det. Och jag har inte fyllt dem helt i bredden med godis som ni tror det är för att det blir alldeles för mycket. Sen... Det blir nog tillräckligt med godis det här helgen då tror jag. Ja, nu ska vi gömma dem. Nu är det färdigt att börja leta ägg för fyra personer. Emma, Maja! Finns det i båda de här två rummen? I det här rummet finns inget alls kan jag säga med en gång. Okej. Det finns inget i det här rummet. I det här rummet finns det. Det enda jag hittade var det här. Och så där uppe. Ja, det är för sent nu. Ja. Jag ser det. Ja, där uppe. Ett ägg. Det var ett ägg, ja. Först. Ska jag hjälpa dig in i huset? Ja, kan vi. Maja, hela du luktar ju raklödd. Ja, ja. Här finns inga ägg här inne. Nej, men jag ska hänga upp det här för att man inte okay. Det är ett ägg per rum, så att... Åh! I det här rummet också då. Där var ett ägg till! Jag får det! Har du lagt i godis? Ja. Ja, lite. Det kan jag få. Nej, det är mitt. Just det. Nej, det är ditt. Och så... Lite. Ja. Det är mitt. Titta här. Du tittar under pappas jacka där kanske det är någonting. Det kanske har ploppat ut ett ägg där. Det är stort ägg i det. Oj, juhu! Oj, akta nu! Ta det lugnt! Ja, gör det. Tur att det mesta var med papper. Vänta, varför får han hela det? Ja, men det är inte mycket, det är bara en sån han brukar få så lite extra för i påsk. Jag har din påse här. Men du fick ju inget rätt stor. Jo, men den ligger, jag har tagit ur den ur påsen och hällt i ägget. Så att den ligger inte i påsen bara, det är allt. Freja? Det här är allting. Finns det mer ägg? Nej. Finns det mer ägg? Räcker inte det godiset så har det. Men Emma, du får plocka lite mer om du vill där. Naturligtvis. Du kan ta det ägget om du vill då. Ja, tack. Ja, du hittat det 10 minuter senare tidigare så. Du kan ta en sån här om du vill. Sura körsbär. Jag kan sätta filmen, men jag kommer att jag är jättetjock. Jag filmar inte dig, jag filmar mig. Och jag är redan jättetjock. Det finns många nackdelar med godis, men en fördel är att nu får jag lugn och ro i ungefär kanske en timme så länge godiset varar. Gött. Sen ska vi ha mat och grejer. Ja, frugan jobbar idag så att det blir jag som får stå för det. Okej. Nu ska vi se vad vi kan ta här.
Vad ska vi ha tycker ni? Vi har såna där va? Airbombs. Lite bi kanske? Ja. Stridsvagnar? Ja! Vatterband? Kan Jonathan ta. Jonathan tar jag. Vi tar en sån stor också kanske. Vad har vi mer här för något? Stridsvagnar har vi jättemycket. Ja. Och coola. Vi kanske behöver ha mer smatterband, Jonis, eller hur? Ja, ta dem. Ja, jag tar det. Och det här då? Det är gröna kulor. Ja, ja, kan vi göra dem också. Det räcker ju så länge va? Ja, det här räcker nog. Kan vi ta måste, mer? Måste öka på logiskt en sån. Tog vi en sån här eller? En sån vad? Airbomb, så det tog vi. Ja, bra. Nu stänger vi igen luckan så länge. Så. Vi kanske behöver hämta mer om en stund. Synd att jag inte jobbar med fräkeri den här vintern. Man kunde ha lite mer grejer men... Det räcker nog. Häng med! Var det sista vi bränner av nu va? Då var det slut. Sista existerande smatterbandet i hela Sverige kanske. Jag vet inte. Lindes pyrotekniska var det faktiskt som hade dem. Inte mer, jag vet inte. Kanske ska jag ringa till min morbror och fråga om han har några till. Inga stora grejer men ändå. Jag tycker fortfarande att airbomb är de bästa. Och den stora airbomben också. Eller monster eller vad de heter. Den här är ganska bra tryckig. Men det finns ju inga andra att välja på nu menar så att det är ju det som finns att köpa som är något att ha nästan. Att jag har ju sett det här med många köpare från Polen och jag tänkte jag skulle gjort det. Men jag kom ju på det för sent så det får bli till nyår kanske. Men såklart då jobbar jag med förverkerierna så att då har vi ju det. Men fyrverkeri är ganska dyrt tycker jag. Det är liksom... Nu för tiden tycker jag att man får inte jättemycket valuta för pengarna. I viss mån. Fast kanske ni tycker som tycker det är jättekul. Jag tycker också det är jättekul men... Det finns ju mycket roligare att göra för pengarna. Och de går ju i bokstavligen upp i rök. Så att det är så. De andra verkar inte så intresserade av fyrverkeri längre. Det är bara Mattias och Marcus. De andra håller på lite... Lite studsgrejer här. De hittade det, jag tyckte det var roligare istället.
påskafton. Vad är det för datum då? Det är 30:e va? 31:e. Va? Nej, det är det väl inte. Är det jo, det var det. 31 april vill jag säga, men det är mars. Premiärsittning i utestolen i trädgården. Men det är inte jättevarmt, är det inte? Vem har han? Jag har bajs. Han är bajs på kungen. Det är bajs på kungen. Vänta du, jag tror inte kanin galopperar så värst mycket, eller? Är det en pony? Jag tror det trycker sig vara en pony. Om man har rimligt så klättrar den upp på staketet och hoppar över. Det börjar bli kallt om öreföringarna. Titta, nu galopperar kaninerna borta. Hon kollar efter prickar. Hon ser det är något som blänker. Det kom. Jag har så tittat hennes svans. Knäpphund. Måste du filma mig? Hur är det man inte på honom? Var hon med? Det är väl inget film? Jo! Det är påskbrasa klockan 8. Och där nere i havet. Åh, vad kul det är. Ja, där vid stocken. Vi tar med lite smällar och slänger in den. Ja. Ja, då försvinner folk så ganska fort. Får man typ gratis korv och så ibland. Ett hår smäller till. Mamma. Så ibland måste man betala. Var det ägget extra bra? Jag kan måla på det. Jag vill lätta hålla lite så kan du skala det så. Du kan skölj på det. Men ska jag blåsa det då? Nej, då får du skala det så. Man kan måla på det och så sen får man skala det och då försvinner ju det man målat med. Kan du blåsa ut ett kokt ägg? Man blir inte så smart av fisken. Nej, man blir inte smart. Ja, lycka till med det. Glad påsk! Man ser inte dig för det är för mycket bakljus. Ja, det är synd. Man ser inte mig nu heller. Jo då. Ja, det var väl en trevlig påskafton vi hade i alla fall. Men den här trevliga påskafton slutar inte så trevligt för mig i alla fall. Alla andra sover och har det mysigt och gott. Och klockan är nu 2:05 på natten. Jag har fruktansvärt ont i här, sidan här, tanden. Och jag tror det kan bero på att jag tuggar på ena sidan och när det slår i där så har det blivit ömt där. Kanske tuggar alldeles för mycket. Så jag kan inte sova. Så fort jag lägger mig ner så gör det svinont. Så jag måste sitta upp, knapra lite värktabletter och se om det går över. Så vi syns i nästa vlogg. Ha det bra och tänk på varje sekund en chans att ändra allt. Och glöm inte prenumerera och gilla om ni gör det. Och kommentera gärna. Bara snälla. Vi syns i nästa vlogg. Ha det så bra. Kingling. Badring.